Och då så gör jag egentligen så här att jag säger välkommen Lena från Centrum för näringslivshistoria. Det är ett ganska långt namn, men jag fick det rätt. Va? Du är arkivpedagog där och ska berätta för oss om ditt arbete med skolan och utmaningarna med det. Du kan ju säga några ord om dig själv också. Välkommen Anai, ordet är ditt. Ja, men tack så hemskt mycket Charlotte och Oskar. Det är jättekul att vara här och hej allesammans. Det är fredag och jag är superglad för att vara här och prata just om hur vi arbetar på vår verksamhet. Anai Davila heter jag och jag är gymnasielärare tidigare än 15 år. Har jag arbetat som gymnasielärare i 15 år och sen så sadlade jag om för ungefär en 6-7 år sedan till arkivarie. Och jobbar numera då på Centrum för näringslivshistoria. Och jag tänkte att jag ska dela min PowerPoint med er så att ni kan följa mig i mina bilder som jag har valt ut idag. Ska vi se här. Börjar vi såklart med första sliden här, med första bilden. Centrum för näringslivshistoria, väldigt, väldigt långt att säga. Vi som arbetar på Centrum för näringslivshistoria brukar kalla oss själva för CFN. Förkortning, kort och bra. Men faktum är att vi är ett av världens största företagsarkiv och ligger ute i Bromma, mellan Ulvsunda slott och Alvik. Så i Brommaområdet, Ulvsunda där. Och vi har ju funnits ganska länge. Men vi är fortfarande rätt så anonyma. Jag kommer berätta lite kort om vår historia och hur vi kom till. Vi har en bild framför oss, taget 1968. Det är Klara kvarteren, vi ser Klara kyrka. Och det ser praktiskt taget som ett krigsfält här framför oss. Och man har bestämt att Stockholm ska moderniseras och det ska byggas nytt och modernt. Och därav så rivs det hejvilt. Men i det här området så låg det också väldigt många företag som nu riskerade att gå i konkurs. Så att vi föddes egentligen genom att Stockholms stad tillsammans med Stockholms handelskammare och flera andra gick samman och försökte rädda det här materialet som annars skulle gå förlorat. Så det är så vi kommer till och till en början så heter vi Stockholms företagsminnen. Så att det var ett räddningsuppdrag egentligen och det har ju varit allt sedan dess. Och idag har vi funnits i över 40 år. Och idag heter vi ju som ni hörde inte längre Centrum för näringslivshistoria utan vi heter inte Stockholms företagsminne längre utan vi heter Centrum för näringslivshistoria. Och under årets lopp så har vi ju också förstått att även företagen runt om i landet har tagit fasta på sin historia och förstått att det är en tillgång och att det är värt att bevara. Så att, och det är vi väldigt glada för, vi historiker och arkivarier som jobbar på Centrum för näringslivshistoria. Vi har ju funnits nu i över 40 år och vi är inte bara arkivarier som jobbar på arkivet utan vi har ju också både en bevarande del men också en berättande del. Och den berättande delen den består av en redaktion, bokförlag, vi gör filmer och så vidare. Så ni ser ju den här siffran framför er, 70 000 hyllmeter. Det blir ganska mycket material när man har funnits så här länge och idag är vi uppe på 7 000 svenska företag som har deponerat sina arkiv till oss. Och vi växer så det knakar och därav så också så har vi ju varit väldigt lyhörda gentemot våra kunder, dessa företag, att de också vill dela med sig av sin historia och därav så har det också blivit en berättande del. Det har blivit ett bokförlag. Här har vi en bråkdel av alla böcker som vi har släppt genom åren. Men det blir också så att när vi startade vår resa så förstod vi vikten av att vi var digitala redan från första början egentligen. Så fort det fanns möjlighet att liksom börja göra hemsidor åt kunder så började vi göra det. Här har vi ICAs historiska hemsida där vi har digitaliserat källmaterial och lagt upp på den här sajten. Och samma sak med Clas Ohlson som är här och vi har gjort Vattenfall och Systembolaget och många, många andra hemsidor. Så att
Den röda tråden här har varit att vi har alltid nätverkat men också varit digitala, och det brukar man oftast inte liksom koppla till arkiv. Man tänker väldigt analogt, och många av oss som jobbar på CFN, Centrum för näringslivshistoria, när vi kom in var väldigt analoga, men vi förstod att det var inte det som gällde där, utan det var att liksom sadla om och bli digital. Och det var lite läskigt till en början, det kan jag medge som är väldigt analog till naturen, att faktiskt hoppa på det här. Och på den vägen är det, och ni såg ju siffran som jag nämnde, 70 000 hyllmeter. Idag är det faktiskt upp till 7,5 mil material, källmaterial. Och allt det här ska ju då, det ska då digitaliseras, och det är också på kundens begäran, alltså deponenten som också vill dela med sig av sin historia. Så att vi jobbar på många olika sätt för att få ut det här materialet så att alla ska ha tillgång till det. För det är det vi gör, vi bevarar inte och vårdar det enbart, utan vi tillgängliggör materialet också. Och jag som arkivpedagog till vardags arbetar med den här sajten. Vi i folkmun så brukar vi säga för skolsajt, och vi har valt att kalla den för företagskällan. Men egentligen är det här till för gemene man. Alla som är intresserade av svensk företagshistoria och entreprenörskap ska kunna liksom gå in här alldeles gratis också, ska sägas, för att botanisera och hitta liksom den svenska näringslivets historia. Och jag säger gratis, och det är för att vi får pengar av våra deponenter för att då kunna driva den här sajten och även ha vår skolverksamhet. Men inte bara där får vi pengar, utan vi får också en liten slant från Stockholms stadsarkiv och Riksarkivet för att vi har ägarlöst material hos oss. Därav så är allt vi gör rörande skolverksamheten, det är gratis. Och så här ser sajten ut, och den kom ju till 2016 ungefär. 2015 så började vi redan liksom att fundera marken. Vi började prata med liksom pedagoger runt om i landet och fråga lite kring vad de ville ha rörande just företagshistoria, entreprenörskap. Och vi var jätteglada, för det blev en grupp pedagoger som ville vara med i den här liksom diskussionsgruppen och försöka ta fram det här tillsammans med oss. Så redan där så skapade vi en ganska tidig dialog med skolorna. Och allt eftersom så växte den här, och tanken var till en början att läraren då, pedagogen i fråga, skulle kunna gå in i sajten och botanisera och använda sig av materialet som vi la upp här. Och det vi la upp, det var ju det var redaktionella artiklar, men också fotografier såklart, och då filmer och poddar. Redaktionellt just för att det är ganska svårt att få loss ibland källor, just för att vi äger ju inte materialet som vi tar hand om på Centrum för näringslivshistoria. Det gör ju våra kunder, det är deras material oftast. 97% av alla gånger de blir tillfrågade så säger de ja. De säger ja till forskning, de säger ja till att vi ska liksom digitalisera deras material. Men det vi förstod rätt snart är att vi var ganska rädda för att materialet kanske liksom försvinner i liksom den här digitala tidsåldern och liksom elektroniska tsunamin som är nu. Vi ville gärna ha koll på materialet och liksom märka den, och då kom vi fram till det att vi skulle då ha redaktionella artiklar uppe på sajten. Och de baserar sig på liksom källmaterialet som vi har hos oss. Så det är så de är uppbyggda. Men vi stannade inte där, utan vi tänkte ett steg längre. Först var det ju till för lärarna som jag nämnde. Men sen så kom vi på att vi även skulle kunna rikta det här åt eleverna också. Alltså skolungdomarna, och speciellt då de senare åren på högstadieskola och gymnasieskola då, de årskurs 1-3, att de skulle kunna gå in här på egen hand och botanisera, men också att göra lektionsuppgifter. Och det var därför vi kom på att vi skulle göra lektionsförslag till varje lektionsartikel. Och det här upptäckte vi var enormt uppskattat, och vi stannade ju inte där bara genom att liksom göra lektionsuppgifter som vi tyckte skulle vara roliga, utan vi kopplade alla dessa lektionsförslag till J11, till alltså läroplanen för gymnasieskolorna år 2011 som kom. Och det gjorde vi också i samband med att vi gjorde det här, så kom det ju liksom studier på att ja, skolorna klarade inte av det här med källkritik, att man liksom inte hade uppnått liksom det här målet med att
kunna liksom tänka källkritiskt. Och även det här med att besöka arkiv och så. Om man tittar på J11 så är det, vi var ju väldigt glada vi arkivarier att faktiskt arkiv tas upp i läroplanen J11. Att man faktiskt helst ska besöka ett arkiv och arbeta med källmaterial från arkiv. Att det finns liksom en sån enorm liksom tyngd där och en betydelse faktiskt att man gör det. Varför då? Jo, för att ska man arbeta källkritiskt då är det bra att liksom botanisera i de primära källorna till exempel och så vidare. Så att vi hade liksom medvind redan från början med att vi liksom tänkte att okej, de har förstått vikten av arkiv och vi skulle kunna möta skolorna ännu mer genom att då knyta an till just J11, till läroplanen. Och liksom göra lektionskit så att säga som då skulle vara behjälplig och hjälpa dessa elever. Så att läraren som har ofantligt mycket att göra, det har ni hört alla. Det kanske finns några lärare som tittar just nu på detta. Att det är inte bara att sitta med en kopp te, kaffe och botanisera alla gånger, utan det är inte alltid man har tid med det. Utan det lärarna är oftast alltid på språng. Och då kan det vara bra att kunna skicka ut sina elever till att göra övningar så att vi avbelastar. För det var lite det som jag hade som tanke när jag började jobba för 6 år sedan på Centrum för analyshistoria. Det var att man skulle försöka underlätta lärarens vardag. Det var liksom lite där det började. Så det var inte bara liksom att förse med liksom digitaliserat källmaterial utan också liksom paketera det så att man skulle kunna använda sig av det som lärare i sin utbildning. Så att det här med Skolverket då, vi pratar om J11, där finns det ju, jag tog ju upp kursmål här som ni ser innan jag går till nästa slide. Och det här kommer från historia 1A, 2, historia 2, historia 3, alla de här ämneskurserna har ju sitt centrala innehåll och kursmål. Och historia är ju en röd tråd i allt vi gör hos oss. Det är det som är den röda tråden. Det finns ingenting som inte berör historia. När många hör namnet Centrum för näringslivshistoria så tänker de, nej men det är bara näringslivet. Det är historia. Det berör allt och alla. Vi tar upp samtliga områden. När vi gör de här lektionerna så är det, visst, det är de här kärnämnena som historia, samhällskunskap. Men så har vi alla de här andra ämnena som förekommer oftast inom ekonomiprogrammet. Men vi har också handelsprogrammet här som ni ser. Vi har naturkunskap, vi har biologi, svenska. Det vi jobbar med här är att försöka att arbeta ämnesintegrerat. Vi försöker få in så mycket, så många ämneskurser som möjligt så att eleven ska se det breda spektrat, se det stora hela. Men ofta så börjar vi med mikrohistoria, vi börjar med liksom personen i centrum där den personen oftast, till exempel en som grundade ett företag, hur den entreprenöriella resan, hur den har sett ut. Hur såg samhället ut när den här resan pågick? Hur påverkade företaget eller liksom företagshistorien eller liksom entreprenörskapet, samhället i stort och så vidare? Att man ser liksom in i de olika områdena här. Det är så vi jobbar. Vi jobbar mer på djupet och vi jobbar också inom teman som ni ser här. Här har vi olika entreprenörer, svenska entreprenörer framför oss. Och då har vi sett att det finns ju olika teman också. CSR, Corporate Social Responsibility, för liksom ledarskap, organisation och så vidare och så vidare. Så det vi gör är som till exempel här, vi har en banbrytande entreprenör, Matilda Strömberg Hamilton, som är grundare av Indiska. Indiska finns ju än idag och fyller i år 120 år. Och börjar man att se på Matildas resa här, så vet man att hon började sin resa i slutet på, början på 1880-talet. Och entreprenör, kvinna, hur var situationen för kvinnorna under den tiden? Vi pratar om näringsfriheten. Vi går in ganska mycket i vad som händer i samhället i stort. Men också hur de grundar företaget. Vad händer? Liksom, hur ser detaljhandeln ut då?
kvinnors företagande, men också något som vi har valt att kalla för history marketing. Vi knyter an till hur indiska ser ut idag så att man får liksom helhetsbilden. Så det är så vi tänker när vi tänker ingångar. Så lektionsförslaget, ja då kopplar vi det till ämneskurser som vi tycker passar här. Och vi har kallat det för lektionsförslag just för att det är ett förslag. Som lärare, elev kan du göra, och gemene man, alla kan göra vad de vill med materialet som finns på den här sajten. Men vi vägleder ännu mer ett steg längre och hjälper till då. Men det är fortfarande bara ett förslag på hur man kan jobba med artikeln i fråga. Och här har vi då de här ämneskurserna. Och de kan bli många fler, men jag valde de här den här gången. Och sen det här med history marketing. Det är också en modefluga idag där även då, som jag sa tidigare, företagen har förstått vikten av sin historia, att den är värd att använda, speciellt i marknadsföringssyfte. Och här har vi då dagens vd på indiska, det är Karin Lindahl här nere i vänstra hörnet på bild. Och hon blev ju inbjuden på en av våra, vi har ju årligen ett sånt här History Marketing Summit som vi brukar kalla det för, ett event där vi bjuder in nyckelpersoner ur näringslivet som kommer att prata om hur de arbetar med sin historia inom företaget. Så att det är så här vi jobbar, så att eleverna ska kunna se liksom historiskt sett hur det har sett ut, men också hur företagen och entreprenörerna mår idag, hur de arbetar. Så ser det ut när vi arbetar. Men hörni, det här med arkivpedagogik, jag är ju arkivpedagog idag. Jag kom in som arkivarie på Centrum för näringslivshistoria. Och efter något år så fick jag glädjen att jobba som då arkivpedagog och med skolverksamheten. Men min resa började här på Södertörns högskola år 2013. Det var på höstterminen 2013 då vi fick glädjen att få en gästföreläsare som kom och skulle prata med oss om arkivpedagogik. Och här har vi henne, det här Katarina Prager. Hon startade 1999 ett konsultbolag. Bra arkiv heter det. Vissa av er känner säkert till det. Och det är där hon hyrde ut arkivarier till myndigheter. Det var hennes verksamhet. Och när hon kom och pratade om arkivpedagogik, då kände jag att oj, det här låter superspännande. Och hon sa också även med sin gästföreläsning att hon trodde på arkivpedagogik och trodde att det här skulle bli nästa stora grej. Och då ville jag ta pulsen på arkivpedagogiken och se på hur arkiv och skolor arbetar idag. Och det var det som jag baserade min B-uppsats på när jag skulle skriva den under vårterminen 2014. Och där så, den baserade sig på en studie som framtogs genom kvalitativa intervjuer kring då samarbetet mellan arkiv och skola, och här då gymnasieskola. Det var det jag koncentrerade mig på. Det som framgick här var ju, om jag kan ta fram några exempel ur min studie, så var det ju så att många ville, både skola och arkiv ville samarbeta, men det kunde falla mellan stolarna. Och varför då? Jo, för att det kunde vara något så simpelt kan man väl tycka, men det här med schemat som kanske kom i vägen. Man kunde inte, om man nu skulle liksom börja och bygga upp ett samarbete och ett arbete, så kanske man stoppades av att man inte visste hur nästkommande läsårs schema skulle se ut. Och då föll det mellan stolarna för att man fann liksom inte ett datum eller en dag och en vecka att göra det här på. Så det kunde vara så pass liksom. Men också det här med att arkiven som jag intervjuade, arkivarierna, de visste inte riktigt vad skolorna ville. De hade mycket att erbjuda såklart, men de förstod inte riktigt vad skolorna ville ha. Och många arkivarier, de fick ju många studiebesök. Jag var till exempel på Stockholms stadsarkiv och pratade med arkivarie Johan där, som sa att det var jättekul att alltid få liksom besök av diverse gymnasieskolor och liksom andra lärosäten. Men det han tyckte var jobbigt var oftast att pedagogen kunde lämna sin klass och lämna
rummet och försvinna. Och där stod han med liksom massa elever och tyckte att det var ganska jobbigt. Och det där känner jag igen, för det vet jag kan hända. Liksom. Och att, så jag började märka, men det som stack ut mest, det var att det inte funkade i praktiken. Just för att man visste inte riktigt liksom vad skolorna ville ha. Och skolorna visste inte vad arkiven hade. Så att när jag började skriva mitt arbete så stötte jag på såklart Sveriges första arkivpedagog. Här har vi henne, Karin Sjöberg, och jag läste hennes böcker. Och jag läste om hur man arbetade, liksom, samarbetade med skolor. Tidigare hade man ju gjort på 90-talet till exempel, så gjorde man ju så här arkivklipp. Och sen åkte man ut till skolan och visade eleverna som blev jättenyfikna och liksom väckte nyfikenheten på så sätt. Men oftast brukade liksom det stanna där. Så att det jag ville göra, tack vare då den här studien, det var att ta det ett steg längre. Jag ville komma in i finrummet här. Jag ville bli inbjuden under lärarnas heliga dagar. Och dessa dagar är precis innan sommarlovet. För den veckan, precis innan sommarlovet, där sitter lärarna och pratar om vad som komma skall. Där sitter man och liksom bestämmer på hur nästkommande läsår ska se ut. Och där vill jag sitta. Och det var mitt mål. Men det var lättare sagt än gjort, ska jag säga. För var hittar man alla lärare som vill samarbeta med en? Jag sa just att vi är ett av världens största företagsarkiv. Vi har ju allt man kan önska sig. Jag vet hur bra vi är och vad vi har att bjuda på. Men att försöka berätta det här för lärare, också lärare på språng som kanske inte alltid har tid att lyssna. Vart hittar man lärarna? Min resa började 2016 och det jag började med, det var ju då att såklart stå på dessa skolmässor. Här har vi en bild från Skolforum. Och det jag minns av det här var att det var mycket folk och man fick många sådana här visitkort. Och många var intresserade, men det stannade oftast där. Det liksom blev ingen kontinuitet där som jag ville ha. Och det var ganska ensamt till en början. Väldigt, väldigt tufft egentligen att försöka att liksom få upp besöksstatistiken på våran sajt till att börja med. Den hade 200 besökare per vecka. Och jag ville såklart få upp det mer. Vi började tanka in massa liksom källmaterial och artiklar in i liksom sajten, men det var inte många som hittade dit och visste att den fanns och visste inte ens att vi existerade. Och då plötsligt en dag så blev jag så otroligt lycklig och glad, för då knyter jag en ny kontakt med ett certifieringsorgan som heter CESAD, alltså Certifierat i Sverige AB. Och de certifierar ekonomiprogram och handelsprogram i Sverige. Och de har 100 skolor som de certifierar. Och de kvalitetssäkrar liksom programmen och diplomerar just de här gymnasieekonomerna och handelsstudenterna och eleverna då som ska få sig en redig utbildning. Och då vill de ju också, de arbetar också väldigt ämnesintegrerat, så de vill ju såklart djupdyka i våra arkiv som vi har hos oss. Och det här var ju lite en match made in heaven, och jag har varit jätteglad, för nu som ni ser på bilderna här så får jag ju träffa, jag får resa land och rike och jag får träffa jättemånga skolor och elever. Det här var ren flax. Alltså, så här ska vi ska säga så här, att de som sitter i certifieringsorganet, de arbetar på Handelshögskolan, Stockholms Handelshögskola, Linköping och så vidare. Men en som sitter i certifieringsorganet är en av våra senior advisors som vi har hos oss. Det är Hans Dier, heter han. Och det var via liksom word to mouth lite som Lena Elvingsson som kontaktade mig som arbetar på CESAB. Det var via honom hon hade hört talas om oss. Det var så det såg ut och det var så det var. Och här står jag på vänster sida, så ser ni mig på Rodengymnasiet i Norrtälje faktiskt. Där de ska pitcha sina idéer, eleverna. De ska starta UF-företag och de ska ha ett draknäste. Det är en jury som sitter och lyssnar på deras idéer och ger tummen upp eller ner eller konstruktiv kritik till dessa elever under den här dagen. Och då så är jag bjuden att prata på scen, och det är det jag gör också, att jag föreläser en hel del.
Men här, även här på höger sida så har vi mig också inför DGE-lärare som de kallas för, diplomerad gymnasieekonomlärare som då ska certifieras. Under internationella kvinnodagen har vi här en bild på mig inför dessa fantastiska lärare. Så att här händer det någonting för vår skolverksamhet och jag var så glad för jag förstod att det är så här man måste jobba. Man måste börja samarbeta med varandra, arkiv mellan kulturinstitutioner men också här med just det här certifieringsorganet som var väldigt mån om de här källorna då som vi satt på och tyckte att det var värt liksom att deras skolor skulle arbeta med dessa, vilket är det vi vill liksom. Så att det var jättekul och här har vi Lena Elvingsson som då jobbar på CSAB och här står vi, det är precis några veckor innan pandemin egentligen, innan alla tog det på allvar, den första mars, vad var det, 16 mars 2020, det här var några veckor innan dess och då var det UF-företagare som skulle visa upp sina företag och sina alster på Stockholmsmässan i Älvsjö. Så jag har också arbetat väldigt tätt med UF, alltså Ung Företagsamhet, som också, som vi är, en ideell förening och politisk obunden. Och det är en utbildningsorganisation som då hjälper skolungdomar att starta eget företag, att driva företaget men också att avveckla företaget. Man har ett år på sig att då driva det här och sedan avveckla det. Och det här har ju gjort att vi har träffat jättemånga många skolor, vilket vi är superglada över. Och under dessa event som Ung Företagsamhet så har vi också lärarkonferenser som är knutna till UF. Och här, det här var i maj månad 2018 så får jag glädjen att träffa dessa två pedagoger. Vi har Anna Lindgren här precis på min vänstra sida och så har vi Liselott Hemström på höger sida här. Och jag höll en föreläsning, ett anförande om history marketing den här dagen på då UFs scen på Stockholmsmässan i Älvsjö i Stockholm. Och de var ju så intresserade så de kom ju fram, de blev inspirerade och kom fram och ville veta mer. Och då tänkte jag att nu är det dags att sjösätta min studie som jag kom fram till när jag skrev min bygguppsats. Nu ska vi förverkliga den här, för att de var väldigt angelägna om att arbeta med oss. Och jag förklarade för dem vad jag hade tänkt och de var också villiga att prata med mig under sina heliga dagar, alltså de här planeringsdagarna, men också komma ut till oss på Centrum för näringslivshistoria där vi tillsammans kunde sitta och titta på materialet som de ville använda sig av. Och de bestämde sig för att djupdyka i NKs arkiv. Och NKs arkiv valde de just för att varje elev har ju en relation till NK. Antingen har man ju gått förbi varuhuset, man har tittat in genom skyltfönstret eller till och med varit inne och köpt något inne i varuhuset. Så att de valde NKs arkiv, men också ingång, ledarskap och organisation som är ett av ämnena som finns idag. Och här har vi Josef Sachs som är grundare. De ville botanisera och egentligen fördjupa sig i NKs företagskultur. Och många vet ju om NK, men det är inte många som vet om hur företagskulturen har sett ut på NK i alla år. Och bästa sättet att få reda på hur det låg till, det var faktiskt att plöja igenom och botanisera och fördjupa sig i personaltidningarna. Alltså NKs egna personaltidningar kallad kompanirullan eller rullan i folkmun. Så att de kom till oss i omgångar, inte bara en gång utan tre gånger kom de ut till oss. Och det var inte bara Liselott och Anna som ni såg på bild här utan det var också nästan hela deras arbetslag kom ut. Så vi var flera lärare som satt i vår forskarsal och under tre dagar satt och fördjupade oss. Och de förstod ju att gör vi det här en gång och det funkar i praktiken sen, då kommer vi kunna göra det här varje år. Och det gick ju som en dans. Det gick ju superbra. Vi hade 150 av deras elever på Pålmans gymnasium som kom ut i omgångar. De kom varje år. De har kommit in varje år liksom sedan 2018.
Och nu under det här året så kommer de också komma in, fast digitalt. Då kommer vi liksom ha kanske inte det här forskarrummet, utan vi kommer ha Zoom-klassrum i Zoom liksom, där vi skickar ut eleverna. Och då har vi digitaliserat väldigt mycket de här artiklarna som man hittar i personaltidningarna. De finns numera då på företagskällan. Och de hade bestämt sig för dessa kurser som ni ser längst ner i högra hörnet att arbeta med. De här eleverna ska man säga är också UF-företagare. De ska starta UF, de går i årskurs 3. Och de ska då försöka att ta reda på NK:s företagskultur. Och inte bara det, utan också så avslutade vi med en redovisning och vi jämförde, vi delade in det liksom i årtionden. Hur var företagskulturen under 1920-talet, 1930-talet, 40, 50, 60, 70 och så vidare. Och så skulle man jämföra mellan årtionden. Vad är det liksom som fortsätter? Liksom, har vi någon kontinuitet eller har vi liksom, hur ser det ut? Och det här var otroligt lyckat. Och sen dess har vi gjort samma upplägg sen vi började då 2018. Och året därpå, 2019, så stod dessa lärare, Anna och Liselott, jämte mig på samma scen där jag träffade dem ett år dessförinnan. Då stod de och delade scen med mig och berättade på hur arbetet hade gått till och hur mycket nytta de hade fått av just det här samarbetet. Så det var väldigt kul att de ville berätta det. Och det finns också film på det här där vi pratar om vårt samarbete om man är intresserad av att se lite mer om det. Så kan man arbeta. Det var Pohlmans gymnasium. Det här är UBC. Det här är Young Business Creatives. Som är en skola som ligger ute i Sickla i Stockholm. Och det var årskurs 3 år här också. Som skulle skriva sitt gymnasiearbete. Och här längst ner i vänstra hörnet så har vi ICA-gruppen. De skulle fördjupa sig i ICAs hållbarhetsinitiativ och hållbarhet överlag. NK-gruppen, de ville veta hur marknadsföringen hade sett ut på NK under de senaste 50 åren. Sen har vi Ericsson, Electrolux ville fördjupa sig i genusperspektiv. Vi har Systembolaget som ville se hur liksom den svenska alkoholpolitiken har sett ut, men också göra de ville fördjupa sig i Systembolagets reklamkampanj, kanske man kan kalla den för. Spola kröken om ni minns den. Den höll ju på väldigt länge, från 1971 till 1988. Och de ville se lite hur Systembolaget, hur de arbetar med det. Och hur det är att vara monopol och så vidare. Så hade vi H&M också. Det här var ju också otroligt lyckat. Och det måste alltid börja med en skola. Det måste alltid börja med pedagoger som förstår vikten av det här. För gör de det, och det funkar sen i praktiken som det har gjort här, så är det andra skolor som också vill hoppa på det här tåget. Som den här skolan här. Teknikföretagen, de fyller 125 år i år. Och Teknikföretagen är ju en arbetsgivarorganisation som har ungefär 4 500 teknikföretag hos oss på sig idag. Och många av de teknikföretagen har vi hos oss som deponenter. Och de kontaktade oss i samband med då det här jubileumet. De ska ju fylla år nu i maj. Och de ville att vi då skulle skriva artiklar kring då teknikutvecklingen i Sverige under alla dessa år. Men vi stannade inte där, utan vi... Jag visar den här bilden. Här har vi Pernilla Andersson som är gymnasielärare på Eksjö gymnasium i Småland. Jag har varit i hennes skola och föreläst inför DGE-lärare, alltså de här diplomerade gymnasieekonomlärarna, men också då för elever. Och, så att hon har ju hört talas om hur vi arbetar. Och under förra året så ville hon komma med sin klass och arbeta och fördjupa sig i de primära källorna i samband med gymnasiearbetet som dessa elever skulle skriva. Hon hade fått loss en peng via Skolverket, men sen så gick ju inte det på grund av pandemin. Så att då så fick vi skrota det och skjuta fram det. Men nu då när Teknikföretagen skulle fylla 125 år, då
när hon fick nys om det här, Pernilla Andersson, så ville hon göra det här. Hon ville göra likt Pålmans gymnasium, men inriktning teknikföretag. Och vi ska säga att hon är också ekonomilärare. Hon har både marknadsföring och hon har entreprenörskap och företagande och företagsekonomi och så vidare. Men hon var jätteintresserad av det här. Och om man vet om Brusaholms bruk, det ligger ett stenkast ifrån Eksjö. Hon var jätteintresserad av att, vi har skrivit en bok om Brusaholm ska sägas. Och hon ville jättegärna göra ett studiebesök till Brusaholm, men också ha oss i det här projektet då, som vi ska göra tillsammans. Där då vi förser eleverna med våra teknikföretag som vi har hos oss på Centrum för näringslivshistoria. Och inte nog med det, utan jag kommer också föreläsa i omgångar för dessa elever i hennes klass. Och de ska också slutligen, tror jag, vi har bestämt i alla fall, för vi ser hur det blir, det ska göras filmer av det här. Eleverna ska försöka då göra egna filmer kring ett teknikföretag eller en entreprenör och poddar. Så att det kommer bli jättespännande att se sen vad de ska göra. Och de kommer knyta an det här till då såklart cirkulär ekonomi. Det är någonting som teknikföretagen har hoppat på idag. Det är ju, ingen vill handla med dig om du faktiskt inte tänker så här. Det ska vara hållbart hela vägen. Man tänker på FNs globala mål, och det är så även den här skolan vill arbeta. Det vi gör med det här projektet är att vi knyter det an till FNs globala mål som ni ser här uppe i vänstra hörnet. Så kan man också jobba, och då jobbar vi mycket med CSR, alltså Corporate Social Responsibility. Och vi kommer inte bara jobba i några veckor som vi har jobbat med Pålmans gymnasium, utan Pernilla Andersson vill ha mig i ett helt år. Så att vi börjar nu efter påsklovet, och jag kommer följa dessa fantastiska elever från årskurs 2 till årskurs 3 vårterminen. Så att vi kommer arbeta så pass länge. Så här kan man ju också jobba. Och vi har ju bara börjat, och vi har skrapat liksom lite på ytan bara, och det finns så mycket mer att digitalisera, och just nu det vi har på företagskällan, det är redaktionellt arbete, artiklar som ligger uppe, och nästa steg är att digitalisera de primära källorna, att få upp dem så att det liksom blir också mer arkivpedagogiskt på så sätt. Så jag väljer nog att stanna upp där, tror jag, för jag tittar på klockan, Charlotte. Nu är hon faktiskt 20.